Can give me the comb. Give me the comb. Give me the comb. Fan. Damn. Why? Ja, visst. God kväll, det här är 3 minuter med de senaste nyheterna. Vi börjar i Norge. Den sovjetiska atomubåt som sjönk i Norska havet 1989 kan läcka radioaktiv strålning redan nästa år. Det hävdar den framstående sovjetiske vetenskapsmannen Igor Spassky.